helt ny video. Idag är det 18 december, så det är måndag. Så jag får mina Squad Battle Rewards idag. Så vi ska öppna dem. Och dels gör jag en sån här, så är det igår. Idag är det ett guldpaket Jumbo. Jag vet faktiskt inte vad det är. Men idag ska vi då göra den här specialen och också öppna 3 stycken paket. Så jag kom till guld 3 bara, för jag är inte så bra på FIFA. Och så hann jag inte spela så himla mycket. Så vi får 12 000 mynt och ett guldpaket premium. Angel Di Maria. Oh, det där är ett nice kort. Ja, men nu ska vi i alla fall göra specialen. Så vi går rätt in i den här. Vi borde så här stjärnmarkera. Nej, skit i. Man behöver spela för samma liga max 6. Och spela för samma land max 4. Guldspelare minst 4, okej. Vi får köpa en från Frankrike från Domino League och en som inte är från Frankrike för att klara den. Så vi går in på marknaden och ser de billigaste. Frankrike. Nej, det spelar ingen roll vilken klubb det är för jag får. Det ska bara vara nivå. Det spelar inte heller någon roll. Position striker ska vara. Först från Frankrike. Ja, det finns ju 200. Vi kollar om det finns en. Kolla om det finns en silver från Frankrike. Det finns det. Min kamera håller på att dö nu. Så ifall den dör. Bygga batteri. Ja. Så här, nu har vi klarat att den är SPC:n. Så vi går och lämnar in den. Och så nu ska jag byta batteri på kameran så att den inte bara dör mitt under ett pack. Ja, nu är vi tillbaka. Jag kör med mobilen för jag hittade mitt batteri. Och jag vill liksom hinna göra detta så jag letar inte i flera timmar. Så vi lämnar in den nu. Så förlåt om det är lite dålig kvalitet nu. Så nu har vi 4 paket öppna. Så det är riktigt nice. Och det är inte ett liksom dåliga paket. Vi börjar med det vi fick nu. Jag hoppas i alla fall en border på alla de här paketen. Det är inte ens någon där. Men ja, nu kör vi de här 15 kompacken som jag tror det är. Så vi kör. Kom igen. Oh, vad händer det här? Hoppas det är en board. Det är ingen board, det är vanlig. Det är ett smalt paket. Vilket betyder att det inte är en board. Det är en forward. Det är Chicharito. Det är ändå 82, så jag är ändå ganska nöjd. Vi ankar det, det är nice. Så. Och så skickar vi den till transferlistan och sen kan vi det skada. Nu har vi 2 paket till. Kommer igen, en border på de här 2 paketen vill jag ha. Det är också ett smalt paket. Vad händer? En board kan vi väl ändå få. Nu ska vi ändå ha Jesus. Coleman. Ja. Han går inte någonting. Vi kallar dem här till klubben. Vi brukar aldrig vara i denna till klubben typ. Förutom den har vi inte. Sverige ska vi ha. Så ska vi väl detta. Okej, nu! Nu är det ett. Alltså, vad är det här? Det är det här. Det är mål, det är mål! Belgien! Målvakt! Courtois! What? Courtois! Walkout! Ja, det klickbait där, Courtois! Oh, shit! Vi får Courtois! Oh. Okej, blå var lite cringe, men lite aldrig Courtois. Shit, jag var bra för. 60 kol. Åh, Courtois! Det där är sånt man verkligen vill ha. Ja, då! Shit, vad nice! Han går för typ 50, 60 kol. Ja då, det där är sjukt bra. Vi sparar här i klubben. Oh, Courtois. Det där
det här är grymt. Ja, vi skickar den till henne. Det gör inget. Här är vi kort var då. Vi skickar till transferlistan så länge. Shit! Ja, han är såld. Så det här är riktigt nice då, 93 000. Och jag tänkte avsluta på den här videon, så tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera och likea för fler sådana här videos. Så ja, hej då!